Hej och välkommen till vår stop motion-film om digerdöden. Digerdöden startade runt år 1300. Digerdöden nådde staden Bergen i Norge med ett engelskt fartyg år 1349 och spreds till Sverige och Finland 1350. Man gick till kyrkan barfota för att man trodde att Gud skulle bli glad. Man trodde att Gud hade skickat digerdöden på människorna för att de hade gjort något fel. En tredjedel av Europas befolkning dog på 3 år. Här på filmen ser man hur en man fick digerdöden och fördes iväg. Man stoppade de döda på kärror som fördes iväg så snabbt som möjligt. Fördes bort från staden och släpptes av bortom murarna.